tänkte titta lite grann på ackordsföljder. Det finns en ackordsföljd i låtspel som är väldigt, väldigt återkommande och vanlig. Om vi tar G-dur. Om du tycker det ser konstigt ut så är det för att jag har D-bas. Så mitt G ligger där. Om vi tar G. Så finns det jättemånga låtar som går på G. Och D. Och G. Och D. Och G. Och D och G och D och G och D och G och G. Och så. Och så kommer andra reprisen. Då börjar den på ett C. Och sen går det tillbaks till G. Och D och G och D och G. Det finns jättemånga låtar. G till D. D till G. Och så vidare, va? D7 är ju det här då. Men nu kommer den andra reprisen och då kommer det ett C-dur-ackord. Tillbaks till G. Och D7. G. C. G. D7. Och så. Det är alltså skalans första ton. G. G-dur-skalan. G, A, B, C, D, E, F, G. Skalans första ton. G, A, B, C, D. G, A, B, C, D. Skalans femte ton är D. Alltså ett D-dur-ackord. Och skalans första ton är G. 1, 2, 3, 4. Och det där är ju lämpligt som en basgång också. C. Och så tillbaks till G. Och D. Och G. Och hur man tar ackorden kan bero lite grann på hur melodin ligger. Annars kan man ta de vanliga greppen. Ja, så. Eller så för G-dur med normal stämning. Och bara och så vidare. Och så kommer andra reprisen C. Och tillbaks till G. Och till D. Och till G. Och C. Och till G. Och till D. Och till G. Okej. Okay. Om man tar en låt som går i moll då. D-moll. Då är det samma sak. Fast nu är det då D-moll. D-mollskalan. D, E, F, G, A. Och i det här fallet bass, cis, D. Mollskalorna är ju alltid låg tredje ton. Och sjätte och sjunde kan vara både låg och hög. Här är en låg sexa och en hög sjua.
då har vi samma sak. D-moll. Och vilken är vår femte tonen i D-mollskalan? D, E, F, G, A. Alltså blir det ett A-durackord. Och så D-moll igen. D-moll. Och då börjar den på ett G-moll. D, E, F, G. Fjärde tonen i skalan. Okej, G-moll. Med vanlig stämning kanske man tar ett barré så där. Men här blir det lite. Men det är i princip samma sak, det var den har flyttat dit. Okej. Vad tänkte jag? Hur tänkte jag nu? Jo, jag tänkte tala om att den här låten, den finns på en spellista för fiol. Fiol 2 eller 3 borde det vara. För det var den här jag tänkte att vi skulle jobba med lite grann. Vals från Hedemora i D-moll. Och vi kan ta bara ackorden först. Det är D-moll. Så det är A och tillbaka till D-moll. Det är första reprisen. Och så kommer andra reprisen som börjar då på ett G-moll. Direkt efter G-mollet så går det tillbaks till D-moll och A. D. Okej, vi ska krångla till det här lite grann. D-moll. Ja, vi ska krångla till det. Vi ska titta lite grann, vad gör jag med högerhanden? Jo, baston och två efterslag. Och det första efterslaget, det dämpar jag så fort jag hinner. Så att det blir kort. Då får man en bra valstakt. Ettan är viktigast i vals. Och sen kort två och en kort trea. Men jag gör tvåan ännu kortare genom att... Alltså, jag tar de här tre fingrarna och så sätter jag tillbaks dem från samma plats de kom, va? Nu missar jag lite grann. Okej. Första reprisen. D-moll. Där gör jag gärna en liten basgång. Alltså D-moll. G-moll. Och så upp till D.
G-moll och D-moll och A och bas upp till D. Sen ska vi krångla till lite mer. Så att gå. Det kommer vissa ställen där man känner att det kanske vill borde fyllas ut lite grann här snart. För att få lite omväxling mot det här bara tung, lätt, lätt, tung, lätt, lätt. Och då tar jag skalan, demoskalan. Enklaste varianten. Och när man gör såna här, då får man alltså räkna lite grann eller känna när det är dags. Det viktiga är ju att man kommer på plats med en baston på nästa etta i takten. Alltså en, två och tre och en, två och tre och en. Och det, för att träna det så kan man tänka kortare noter så att säga. Eller kortare, alltså istället för att tänka en, två, då blir man förvirrad. Men om man tänker en, två, tre, det är ju fjärdedelar. Åttondelar blir ju 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så att en sån här då. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Om man ska göra ännu fler. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kommer nästa etta på då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så kan man göra i första reprisen. Börja på ett D-moll, tillbaks till D-moll, och så A, samma uppgång, men här kan man inte göra samma, eftersom den ska landa på ett G-moll. Man kan göra bara det. Man kan göra man lurar sig själv då. Så då kan man göra så här då. Och så kan man starta på bass här. Och då är man nere på G-moll. Och då är det den räkningen igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ska man hamna på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, så blir det ju.
Och så D. G. Är det något mer i den här? Jo, när jag går från första reprisen. Och så ska jag till ett G-dur-ackord, då tar jag faktiskt ett fis där, fast det inte hör hemma i tonarten egentligen. Och så landar jag på ett G. D, E, fis, G. Avslutar vi med att jag sätter igång den apparaten och så kompar jag den här låten. Och då får det bli som det blir. Jag gör som jag vill. Som vanligt. Inte vet vad det är. Så, nu blev den tyst. Så bra.
Men okej, okay, jag vet inte om du har någon nytta av det här alltså. Men det som var, det var ju alltså att kompa med skalans första ton och skalans femte ton. Och andra reprisen börjar med skalans fjärde ton. Och de ackord som bygger på de tonerna. Oavsett om det är moll eller dur, så finns det hundratals låtar som hundra, jag vet inte hur många det finns. Hur fan ska jag kunna veta det? Men ska vi ta? Nej, det tar vi en annan gång. Nej, nu har jag ju sagt det. Alltså, schottis. Vissa schottisar går att kompa i någon slags reggae-stil. Och det blir väldigt upplyftande. Om man säger att det går i D-dur. Som den låten jag tänker på nu då, den över i A-dur och det funkar inte längre. Och då kan man köra med reggae-stuket, då kör man växelbas A. Men nu blev det som det blev och vi ses när vi råkas. Hej då.